igen framför kameran. Vad menar du? Nej, då blir det ju rörd och rörd att det går in. Nu? Vi spelar in till. Mm. Mm. Okay, so I'm going to go to the end. Thanks for smiling.
Whoa!
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah!
Här kan vi bara göra så att vi skiftar, så gör du. Ja, du kan ju stanna där. Där. Okej, okay. Då kör vi lite cake då. Okej, ja, kör ni lite cake till jag står. Jag försöker kolla nu lite i mitten här och hjälpa varandra. Är du med? Action.
till nybörjarna. Går det nu? Ja. Svarsta frågan. Vi ska ta något till nybörjarna. Okej. Va? Nej, jag avslår just.